Bianca Ingrosses OS semesterbilder väcker reaktioner, upptäckten upprör. Bianca Ingrosso är på semester i Mexiko och verkar ha det alldeles underbart. Men nu är det en detalj som väcker uppståndelse. Bianca Ingrosso, 29, är på en semester i lyxiga Tulum, Mexiko. Hon är där tillsammans med sin assistent Emily Ful och dessutom har även vännerna Rosanna Charles och Saga Frisk Sundberg anslutit. Trippen till Mexiko är tänkt både för jobb och kanske även lite avkoppling mellan varven. De senaste dagarna verkar det som att Bianca unnat sig lite avkoppling och härligt strandhäng. Och Bianca har fullkomligt tagit de andra strandbesökarna med storm. Speciellt alla killar som trånar efter henne. En står och flexar på stranden medan den andra slagit sig ned för att ragga på Bianca, förklarade Rosanna. Följarnas upptäckt i Biancas nya video. Bianca är inte bara framgångsrik inom sitt jobb, hon är också väldigt stor på sociala medier och delar med sig av allt möjligt mellan himmel och jord. I ett inlägg på TikTok har hon nu lagt upp en video från stranden där man kan skymta en vape, elektronisk cigarett, i Biancas hand. Detta är något som verkligen uppmärksammats bland följarna. Viapar du? Skriver en person. Bianca, vad har du i din hand? Skriver en annan. Att Bianca Ingrosso vape i år, skriver en tredje. Vänta, vad, vape i år hon? Skriver en fjärde. Biancas semesterbilder med cigaretter. Alla är dock inte lika chockade. Varför är det en sån chock att hon håller i en vape? Skriver en person. Att Bianca röker cigaretter när hon är på semester är nämligen inte alls särskilt ovanligt och ibland råkar det även fångas på bild.